Nu kommer det bli fart igen när han ser maten. Ja, bra. Det här blir mums. Gud vad gott. Vad är det för något? Det är jordgubbe, ser du där. Vet för alla. Du ler honom lite, Emil. Du sitter lite närmare och slipper springa. Mula i melagubben nu då.